Hej, nu står jag här framför Isabella Penta Etna. Ett femsidigt tält som är anpassat för säsongscampare bland annat. Där du har då en akrylväv som andas, vilket gör att du minskar risken för kondens. Och fibrerna i själva akrylväven är genomfärgad så att den står emot solljus mycket, mycket bättre. Och det som är lite speciellt för Penta är bland annat deras baldakin som går runt hela tältet. Och till detta så finns det även jättemycket tillbehör, bland annat en markis om man nu skulle vilja ha det. Tältet är 3,5 meter djupt. Och då har du 3,5 meter fulldjup så du behöver inte ha någon extra stång i mitten för att förankra eller störa upp. Och med följer också verandastång i tältet. Tältet har ventilation i båda gavlarna som gör att du får ordentlig luftgenomströmning och ett bättre klimat inne i själva tältet. Så gå in på Isabellas hemsida och läs mer om Penta Etna.